Om du ska skriva en roman som någon vill läsa så måste du jobba med fördjupning. Hur gör du det då? Det får du reda på här. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Nu kör vi! Jag har handlat så många romaner som har varit så otroligt spännande med folk som flyr, med folk som är inlåsta i källare, med folk som bor på båtar någonstans långt ut i ett främmande land. Men efter ett tag så blir det bara det där. Det händer ingenting mer än just det där. De här sakerna, de här spännande grejerna, de överöses jag med. Men jag engagerar mig inte ändå. Varför inte det? Ja, ofta handlar det om att författaren inte har förstått det här med fördjupning. Jag som läsare, jag vill ju inte bara se en karaktär som sitter inlåst i en källare och försöker fly därifrån och vakterna är väldigt elaka och sådär. Jag vill ju förstå hur den här personen har hamnat i den där källaren. Jag vill förstå var den här personen vill fly till. Jag vill förstå vad det är för sammanhang det här ingår i. Allt sånt där gör ju att jag läser vidare. Om jag inte får sammanhangen då kan jag ju lika gärna titta på nyheterna eller slänga upp en notis från vad som har hänt i Gävle under helgen. De personerna känner jag ju lika lite som den här författarens personer. Och vad är då fördjupning? Ja, det är just det här att förklara backstory, att förklara Framtid, varför vill karaktären till framtiden? Varför vill protagonisten vara med om saker? Vad vill protagonisten? Och vad är orsaken till den här viljan? Hur ser miljön ut? Hur har den skapats för att bli så här? Jag vill veta protagonistens gränser och jag vill veta varför protagonisten är rädd för vissa saker. Och de här vakterna som vaktar den här personen i källan. var kommer de ifrån? Hur är de funtade som finner sig i det här? Vad får de ut av det? Vad är det för ett styre? Befinner jag mig i nutid eller framtid eller dåtid eller i en fiktiv tid? Allt sånt här vill jag ju veta som läsare. Och naturligtvis så ska vi inte kasta det här över läsaren på en gång utan vi ger det i skärver undan för undan. Samma sak när vi skriver dialog. Jag kan ta att en dialog är lite torftig i början, att det är Hej! Hej på dig! Fint väder idag. Ja, verkligen. Men jag kan ju inte ta och stå ut med att det fortsätter så. Det måste ju hända någonting mellan karaktärerna, det måste ju finnas någonting där, någon slags friktion och jag måste ju förstå vad de här karaktärerna vill och varför de finns där och varför just de har träffats idag. Många såna här saker gör att jag bottnar, intresserar mig för berättelsen och varför gör jag det? Jo, för att jag får en fördjupad förståelse för berättelsen. Samma sak med en inledning av en roman. Jag kan ta, jag kan stå ut med att romanen är väldigt diffus i början, att jag inte vet så mycket. Det är till och med kittlande om jag inte vet så mycket. Men ju längre tiden går, ju mer måste jag få veta. Nu har jag pratat mycket. Nu är det dags för dig att göra en övning. Här är en protagonist som gör intressanta saker. Lägg till text så att vi förstår var hon är, varför hon gör det här och vart hon är på väg. Hon smög ut ur rummet, slog ner mannen i vitt och sprang ut genom dörren. Det var allt om fördjupning, i alla fall för den här gången. Vi kanske återkommer i ämnet. Om du vill får du gärna jobba med övningen, göra den och eh, mejla den till mig eller skriva den i kommentarsfältet här nere. Jag lovar, du får svar. Det kanske dröjer, men du får svar. Då är det dags att se fram emot nästa klipp och lycka till med romanerna.